kan vara lite läskigt. Jag tycker det är lite läskigt för att man får på sig en mask som katter har och den luktar lite äckligt och så, men den gör så man somnar. Det går väldigt snabbt. I ett operationsrum som är helt grönt, eller det brukar vara grönt.